20:30 som mellantid för Henrik Andersson ifrån Nydrem på i sin folkabubbla. Vi ser vad Henrik sätter som sluttid. Jag sätter den bilen ute på banan tidigare alltså. Patrik Andersson sprung igång. 19:86 som mellantid, en riktigt bra mellantid. Bromsar ner, han kommer in emot den lilla chikanen ut och touchar in däcket. Håller på att fara ner i diket, men han reder upp det i alla fall. Patrik Andersson ifrån Nydrem på. Kommer in emot vänsterkurvan och ska bege sig upp för backen här nu. Ja, det kan vara en riktigt bra tid på gång här. Riktigt bra tid där. 6:51 i den första omgången. Nej, men visst är det 19:70 som mellantid. Och det är starten med 100 Henrik Andersson från Nydrem K som vi ser här i den blomma folkabubblan. Tappar han lite spåret där genom högerkurvan. Tappar lite fart, får inte ner fästet riktigt ordentligt. Målpassagen. 18:85 på mellantiden. Ja. Och Patrik Andersson är riktigt laddad här. Trycker på riktigt ordentligt med folkvagnen genom vänsterkurvan. Han har riktigt snyggt upp för backen. 45:24 ska vi komma ihåg. Det kör han på i den första omgången. Kan han bättra upp den någonting här nu? Jag tror nog att han kan göra det faktiskt. Henrik kommer fram emot mellantiden i detta nu. 19:04 som mellantid. Och så ska han bromsa ner riktigt ordentligt. Ställer upp bubblan igenom. Chikanen kör riktigt bra igenom. Misständer bubblan lite. Men verkar rita på riktigt gott i alla fall. Men i det stora hela så är det ett bra åk på gång här av Henrik Andersson. Nydre föraren. 44:84 hade han i förra omgången. På Andersson. Då är det en kanontid på gång. 17:02 är den klart bästa mellantiden som vi har noterat under hela dagen. Den har ordentligt genom att göra det. Det är säkert om maskinen igen, men det verkar fortfarande orva gott under huvudet. Och Nick Andersson 43:76 är han som bästa notering sedan tidigare.